Virusskräcken fortsätter att slå klorna i börsen. Och det gäller ju såklart också svenska verkstadsaktier som har stor både indirekt och direkt exponering mot Kina. Hur ska man egentligen tänka då? Och vilka aktier kan man passa på att fynda i fallet? Det ska ni få reda på i dagens EFN Marknad. Jaha, men Matilda, jag tänkte att du och jag först skulle ta en liten introduktion till svenska verkstadsaktier och vad som finns och lite att tänka på till grunderna så att säga. Vi kan väl börja med att kolla på vilka vi har på Stockholmsbörsen. Så här ser de ut och vi ser att Trelleborg är i toppen av de som har tappat nu den senaste veckan. Följt av Alfa Laval, Traton, Saab, Sandvik och Volvo. Men kollar man till ett år tillbaka så är de flesta faktiskt fortfarande på plus. Och P/E-talen är också ganska höga så värderingarna har ju inte kommit ner ännu särskilt mycket. Nej, det finns kanske fallhöjd kvar då ur värderingssynpunkt. Och sen om man tittar de senaste 5 dagarna sedan den här coronaskräcken dök upp så är det ju rejält ner, eller hur? Ja, och Trelleborg håller takten neråt. Och det gör de även om man tittar till 3 år tillbaka. De andra bolagen är faktiskt på plus 3 års tid. Och det här väcker ju lite känslor igen. Man tänker, finns det fyndlägen här då? Ja, eller hur? Det hoppas vi tar reda på i dagens program. Och varför är verkstad så intressant att prata om då i de här tiderna? Ja, men för att det är en sån extremt stor del av Stockholmsbörsen. Det och bank är ju majoritet av Stockholmsbörsen. Ja, och verkstad var väl det första man började oroas för när det här viruset kom i Kina i med att verkstadsbolagen har stor exponering mot Kina. De har sin produktion där. Om det är många sjuka och inte går till fabrikerna så finns det inga komponenter att hämta. Och det slår ju såklart på hela bolaget och hela leverantörskedjan. Så det blir intressant att höra nu i intervjun vilka bolag som kommer kunna hämta sig efter det här och vilka som kanske kommer ha bestående problem. Framöver. Ja, och även om det varit lite kort oro nu så såg man på treårsgrafen att på de som har ägt det här ett tag varit lite långsiktiga, de har tjänat pengar. Precis. Så jag tycker det här ska bli väldigt intressant. Så jag tycker vi kör igång intervjun. Vi görs på dagens huvudrätt. Och då välkomnar vi Marcus Almerud till studion. Välkommen. Tack så mycket. Har det varit mycket att göra på jobbet nu i dagar som dessa? Ja, det var minst sagt stökigt några dagar. Den här veckan framförallt. Om vi ska börja och prata tänkte jag lite om konjunkturläget. För i det långa loppet kan det ju bli så att virusskräcken också sätter sig på konjunkturen om folk inte går till jobbet och om produktionen inte kommer igång. Och vi har en graf över hur globalt PMI har sett ut, alltså inköpschefsindex. Och där ser vi ju att det har varit lite så där ett tag, men vi såg ut att få någon slags liten fiskekroka sista månaden. Hur kommer den stå sig nu med corona med tanke på det? Ja, vi har ju inte sett Kina är ju den första som kommer slå såklart och där har vi inte sett några preliminära siffror medan vi kommer tillbaka till det, men de preliminära siffrorna i Europa framförallt såg ganska bra ut. Nu får vi ju Kina här i början av nästa vecka och då ligger väl konsensus någonstans på att den ska ner mot en 43, men vi har ju sett en förbättring av konjunkturen under hösten. Och det är väl det som har styrt performance också i många av de aktierna som vi pratar om. Och konjunkturen kanske är extra viktig för dig som verkstadsanalytiker att följa. Det är klart att den är viktig för alla aktier, men verkstad är ju extra känsligt för just konjunkturen. Ja, och nu pratar vi om PMI här. Och PMI, det finns en väldigt hög korrelation mellan PMI och den organiska tillväxten i många av de bolagen som ni visade på skärmen här förut. Det som vi kallar för kortcykliskt därför att det är en väldigt... Man har väldigt kort orderbok, så man reagerar väldigt, väldigt snabbt mot konjunkturindikatorer. Och mot konjunkturen. Och därför så blir det väldigt, väldigt viktigt. Och det blir viktiga indikatorer. Men det finns ju klar fallhöjd från där vi är nu, såklart. För att de indikatorerna som vi ser, de återspeglar ju innan viruset tog fart. Så att säga. Och framförallt så börjar det ju i Kina och sen sprider det sig. Och Kina är inte med i de här siffrorna. Utan nu får vi Kina här i dagarna. Och det finns som sagt kraftig nedsida. Och du pratade om att det verkade som att det kunde vara nästan nere på finanskrisnivåer. Ja, vi såg ju Kina bottna 42. 50 indikerar ju tillväxt och vi föll ner till 42 2008-2009. Och nu ligger konsensus på att vi ska komma in någonstans runt 43. Så vi får väl se, men det är så här klar fallhöjd. Och
Vi fick bilförsäljningen för de första två månaderna i Kina fick vi förra veckan. Och den föll 92%. Så att man sålde 5 000 bilar i hela Kina under de två första veckorna i februari. Och det var ner från 60 000 förra året. Men hur kan tysk PMI komma in så bra om de inte lyckas sälja några bilar till Kina? Ja, det finns väl... Det är lite oklart just nu, men jag skulle visa att kanske tyska PMI har kanske inte varit lite för pessimistisk kanske, och därför så kommer den upp. Men sen rider man fortfarande på någon typ av förbättringsvåg och normalisering fortfarande. Så jag skulle säga att den situationen som vi har då återspeglar sig väl inte riktigt, utan de här siffrorna kommer ju komma ner, såklart. Så man kan vänta sig ett litet nedställ där då framöver? Helt absolut. Det finns klar fallhöjd från de nivåerna vi är på nu. Så... Oroar det dig som verkstadsanalytiker och för de bolagen du följer? Ja och nej. Ja. Det finns två olika syn här. Dels så är det väldigt oklart och det är väldigt osäkert på hur det här faktiskt kommer slå på siffrorna. Men sen så vi vet ju inte hur länge det här kommer att hålla i sig. Och det är det som är det svåra. Men om vi någonstans utgår från att det här kommer att ebba ut någon gång här under första halvåret, och att vi får stimulus från kineserna. Och det är väl det som drev börsen fram till början av den här veckan. Att man ändå räknade med att vi ska få det som kallas för level 3-stimulus, vilket är infrastrukturdrivet då i Kina. Så då kommer ju ändå i slutändan så kommer det ändå vara positivt för många av de här bolagen på marginalen att vi får den här stimulusen. Så att vi får ett litet annat svar beroende på om vi tittar de kommande 1-2 kvartalen och om vi tittar på de kommande 12-18 månaderna. Och den som är långsiktig här är antagligen då vinnaren, för att när pendeln svänger och det kommer starka stimulanser borde det svänga tillbaka ordentligt. Precis. Givet att det här inte sprids och givet att man får bukt med det, för att då är det en helt annan spelplan, såklart. Och det är ju klart att de siffrorna som vi får nu och den kraftiga tillväxten utanför Kina och vad vi ser i Italien och vad vi ser i Korea och i Japan. Det är klart att det är oroande. Mm. Och får vi en pandemi så är ju då är ju allting förändrat. Och det är ju väldigt svårt att veta vart det ska ta vägen. Jag frågade dig igår när vi planerade lite om du kunde ge någon vägledning till tittarna om hur man ska tänka med coronan och hur det kommer påverka verkstadsbolagen. Men svaret är ju kanske tyvärr att det är få som vet exakt hur det kommer påverka. Ja, och det gör också att jag tycker att man ska nog inte sälja i panik. Och historien har visat att man inte bör jaga, framförallt inte när vi har en fritt fall på börsen och att den marknaden går väldigt, väldigt dåligt. Det lönas oftast inte att göra det. Utan och falla fångade... Ja, så när vi ser kraftiga fall på börsen så är det sällan som det lönar sig att jaga de fallen. Utan det är bättre att sitta stilla i båten och bara vänta ut det här. För att det får någon typ av signal vart det här faktiskt är på väg. Det är klart att om det här fortsätter, om det fortsätter sprida sig, om vi ser Italiens situationer i fler delar av Europa, så är det klart att då kommer det här fortsätta under en längre period. Om folk inte går och handlar så är det klart att det kommer slå på samtliga ekonomier. Om folk inte går till jobbet, om folk sitter hemma och jobbar, folk går inte till fabriken, så är det klart att de ekonomiska konsekvenserna av det blir ganska stora. Många har ju redan nu prisat in att Q1:orna kommer inte bli så roliga som första kvartalet. Men en del forskare jag sett tror att det här pikar någon gång i sommar, viruset. Ponera att vi har då två kvartal med sämre försäljning och nedstängda fabriker. Ja. Är det någonting som kan sätta spår i bolagens vinstutveckling över en längre tid? Eller finns det några som kan bli skadeskjutna för en lång period och få tufft med omfattning av lån eller sådana saker? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte att det här ändrar nog ingenting fundamentalt. Utan där vi har sett bra case tidigare, de casen fortsätter vara bra. Så att det som har skett hittills ändrar inte någonting av det. Nej, det gör det inte. De klarar det här? De klarar det här. Och sen är det klart att allting det här är ju givet att vi inte får igen en stor spridning på det här och att vi får en global recession. Det är klart att då kommer ju allting att ändras helt och hållet. Men givet att det inte sker och givet att vi får bukt med det fram till, som du säger, till sommaren. Vi trodde ju under första kvartalet tidigare, men säg att det blir till sommar, så är det, igen, det är ingenting som ändras fundamentalt här. Utan det som var bra kommer fortsätta vara bra. Så att säga. Klarar bolagen du följer en global recession, tror du? Jag tror att man är ganska gott skick överlag.
Den stora, stora skillnaden mot 2009 är att balansräkningen är mycket, mycket starkare. Och man är operationellt i ett helt annat skick. Man är mycket mer redo för att möta nedgångar och att ställa om bolagen för så att säga, en annan efterfrågan. Så att, svar jag skulle säga att man kommer att ta stryk, men jag tror också att man kommer att ta relativt sett mindre stryk än andra delar av världen där man inte har samma, man är inte lika redo. Mm. Så att de svenska bolagen är generellt sett väldigt hög kvalitet. Och då tänkte jag att vi skulle titta på några av de här bolagen och se hur värderingen ser ut mot historisk värdering. EV/EBIT tror jag det är det måttet. Jag kan tänka mig att det inte hunnit röra sig jättemycket den här rabatten eller rättare sagt de här det vi ser här under den här veckan med corona. Men vad är slutsatsen härifrån? Vad som är intressant med den här grafen är att det finns en kraftig polarisering. Vi såg en väldigt kraftig polarisering förra året där det som ansågs vara bra kvalitet outperformade det som ansågs vara dålig kvalitet. Och vi såg en premievärdering som blev väldigt, väldigt kraftig. Och den polariseringen är kanske större än vad jag någonsin har sett tidigare. Och det gäller både för performance och värdering. Och det mönstret har lite brutit skulle jag säga under så att säga, första delen av det här året. Att vi ser inte samma typ av... Den trenden fortsätter inte. Och det tycker jag är rätt intressant. Så att tittar man på performance year to date och den här såg lite annorlunda ut om man tar bort de senaste dagarna så finns det inget klart mönster här, utan det är mer det att om man får en bra rapport så går man bra på det. Och det finns liksom inget där kvalitetstänket finns inte där på samma sätt. Så förut kunde det vara betydligt större skillnader mellan det man kanske brukar kalla finverkstad och övriga. Det var det som var trenden förut, ja, men att den börjar krympa ihop nu eller? Exakt, vi har sett vissa bolag, vissa aktier som har gått bra lite oavsett vad de har, så att säga, hur rapporterna har sett ut och hur orderingången har kommit in, så har man gått väldigt, väldigt bra. Och där har du Epiroc som exempel, va? Epiroc är ett exempel på ett bolag som är ett fantastiskt bolag med jättehög kvalitet, best in class på allting de gör. Men där orderingången har varit väldigt skral de senaste par kvartalen, men där börsen inte tagit hänsyn till det, utan man har inte diskonterat den dåliga orderingången, utan man har fortsatt att handla upp aktien. För att man gillar att ha premierat bolag med väldigt, väldigt hög kvalitet. Jag tror att under 2020 så kommer bolagsspecifika faktorer vara mycket viktigare. Och där tycker jag bolag som till exempel Sandvik sticker ut där man inte har riktigt fått betalt för de förändringar som Rosengren ändå har gjort under de senaste par åren. Att det är mycket högre kvalitet överlag än vad vi har sett tidigare. Ett annat som sticker ut just det bolagsspecifika skäl, Metso som kommer merga med Ototech här i slutet av juni. Är det planerat. Där synergierna från den mergen är väldigt, väldigt stora. Där man tjänar i storleksordningen 500 miljoner euro. Men man kommer se storleksordningen 100 miljoner plus i synergier. Det är klart att oavsett marknad lite så kommer man kunna växa vinsten ganska kraftigt med bakgrund av det. Och det gör att det blir väldigt, väldigt intressant. Och då kanske förra året så har den typen av case inte premierats. Medan jag tror att det kommer vara lättare för den typen av bolag att gå bra i år. Och det kanske inte är riktigt samma värdering då i den typen av bolag som i de här klassiska kvalitetsverkstadsbolagen. Exakt. Där vi handlas på en ofta på all-time high-nivå i termer av värdering också i termer av kurser. Nu har det kommit tillbaka lite, men man är så dyr så att värderingen är relativt sett hög. Medan på den typen av bolag som jag pratar om, där handlas vi till en rabatt mot sin historik och mot konkurrenter och peers. Så att jag tror att den bilden vi såg här med performance där, tittar jag på förra året så gick bolag som bra bolag gick mycket bättre än sådana som såg som dåliga bolag. Jag har alltid trott att det kommer reverseras i år.
Vi kan ju titta sen också på nästa bild som visar hur de här har rört sig senaste månaden. Och medan vi tittar på det, för jag vet ju att där sticker Volvo ut som en som har gått ganska bra kursmässigt senaste månaden. Kan man dra några slutsatser från rapportsäsongen där? Nu har den förändrats mycket av corona, mycket har gått ner. Ja. Men var Volvo verkstadens rapportvinnare, skulle du säga? Ja, så kan man kanske säga. Volvo, det var en väldigt, väldigt bra rapport. Och generellt sett så såg vi ju i de cykliska bolagen såg vi en acceleration på nedsidan av så att säga, cykeln. Så vi såg en lägre organisk tillväxt, en accelererande på nedsidan fortsatt i Q4 i nästan samtliga bolag. Så att Volvo var en överraskning på den positiva sidan. Så ja, det kan man väl säga. Att det är väl kanske en av vinnarna under rapportsäsongen. Absolut. Men som favoriter att plocka upp i de här fallen och oroligheterna som har varit så väljer du fortfarande Sandvik och Metso heller då? Ja, det skulle jag säga. Jag tycker att lyfter man blicken lite och tittar framåt så kommer det mer att vara den typen av faktorer som jag pratade om som kommer att vara viktiga. Och då tycker jag att bolag som Sandvik till exempel sticker ut där det är ett mycket bättre bolag idag och man har inte fått betalt för det. Så att börsen har inte... Man har handlat upp det, men det är för att vinsten har gått väldigt, väldigt bra. Men multiplen har inte ändrats relativt sett. Så att på tre års sikt, då lyfter man blicken, så kommer det borde förändras. Och den synen på bolag borde förändras. Så det är två case för en långsiktig alltså? Exakt. Finns det någon sista medskick du vill göra? Är det någonting man kan fynda i den här oron som är? Eller någonting man kanske ska akta sig för? Att misstag man kan göra när det är oroligt? Nej, jag tror att det största misstaget man kan göra tror jag är att man säljer urskiljningslöst. Jag tror att man ska försöka att ha lite is i magen. För att igen, det här ändrar ingenting. Där vi står nu och med det vi vet idag så ändras ingenting fundamentalt. Nej. Och beroende på om man vill sätta på sig den korta hatten eller långa hatten så kan man argumentera för både ett katastrofscenario och ett väldigt gott scenario. Så att säga. Så att stärkast är ändå att sitta stilla i båten och vänta ut det här, för det tror jag kommer löna sig. Tusen tack för att du kom hit, Marcus Almerud. EFN Marknad är såklart tillbaka i morgon också. 11.45 som vanligt, då kommer Helene Broman och då blir det fokus på småbolag och teknik. Missa inte det.